Nabbe slår. Ingen står. Bitch like, I'm the one your bitch like, yeah I'm the one your bitch like, and I be talking shit like, I ain't scared to lose a fist fight, and she grabbing on my like, she wanna see if it'll fit right, that's just the way. Viktor Winqvist från kimura.se. Jag sitter här med Nabil Malki. Hur är läget? Det är bara bra, tack. Hur är det själv? Det är bara bra med mig. Bara bra med mig. Du, AK Fighting Championship äger rum i Örebro den 29 september. Då har du fått äran att gå huvudmatch. Hur känns det? Det känns otroligt. Det känns jättekul. Jag uppskattar det jättemycket att de har gett mig den här chansen, och som jag har skrivit på mina sociala medier så kommer det ge mig rätt förutsättningar för att jag ska kunna ta mig framåt i den här sporten. Och, det är kul att få det här förtroendet och få göra en huvudmatch. Jag vet vad jag kan, och jag vet att när jag träffar så träffar jag hårt. Och Jag fokuserar inte så mycket på mina motståndare, utan jag fokuserar väldigt mycket på mitt eget game och på vad jag kan göra bättre hela tiden. Så jag försöker utvecklas hela tiden inom mig själv då. Både som fighter och som person. Så att, ja. Jag heter Babel Chachan. Jag är Nabbes andra huvudinstruktör. Jag sköter hans stående. Sen SM till nu, han har gjort väldigt stora kliv. Han har gjort sin hemläxa. Det är alltid fokusera på sig själv. Det är hans hemläxa. Han vet vad han ska jobba, vet han våra tips. Därifrån. Prata lite om markgamet. Hur har ni jobbat där? Ja, vi fortsätter jobba som vanligt. Han pressar på. Han jobbar på sin grej liksom. Så han har vissa vapen där nere också. Den 29 september alltså, då du äntrar fiendemark. Hur känns det? Men jag älskar att vara underdog på något sätt faktiskt. Jag... Någonting inom mig, det här djuret inom mig väcks när folk underskattar mig och när folk räknar bort mig. Eller när, ja, men exempelvis när jag är en underdog fight och så vidare. Så att för mig är det bara en drivande kraft faktiskt att vara underdog. För att då vill jag bara visa ännu mer... hur mycket krut det sitter i den här högen liksom. När jag träffar, då träffar jag hårt. Så att man kan inte räkna bort mig helt och hållet bara för att man är brottare eller för att man är duktig på en sak. Utan som jag sa tidigare, en fight börjar alltid stående, och så är det. Ett brons under SM 2017. Vad är målet för dig, Nabil, i MMA? Hur långt tror du att du kan gå? Ska jag vara helt ärlig så tror jag att jag kan gå hur långt som helst. Men för mig så handlar det om att ha delmål. Jag vill inte sikta mot stjärnorna på en gång. För att det hade inte varit, jag hade inte varit relevant mot mig själv. Utan jag tar en sak i taget. Avslutar en sak i taget, steg för steg. Och sen så får vi helt enkelt se vad framtiden har att erbjuda. Men i mitt huvud så Gud har gett mig en riktigt brutal gåva. Och det är att släcka folk med den här högen. Så att jag fortsätter utvecklas för varje dag som går. Så att det återstår att se. Men jag tror på mig själv till 100%. Och om du frågar mig så kan jag gå hur långt som helst. Matchbilden kommer gå våran väg. Han är skolad hos oss på Stockholm kickboxning. När Nabbe slår, ingen står. Kort och gott. Kort och gott, det är så det kommer gå. Om folk har sett mina tidigare fighter så vet de att
jag alltid är där för att bjuda på ett riktigt krig, inte bara för publiken utan det är den personen jag är. Jag är en krigare, jag är en bulldog liksom, så att publiken kan verkligen förvänta sig ett krig i den där buren, och jag kommer inte ta ett steg bak, för att det är inte så jag jobbar. Jag jobbar framåt och mitt mål är att bara gå framåt inom den här sporten, så att nej, det ska bli kul faktiskt. Grymt, och vi på Kimura och alla dina supporters håller tummarna. Ett stort lycka till, Nabil. Tusen tack.